Idag ska jag ge alla er kvinnor ett riktigt dagen efter tips. Jag ska visa er hur man lättast och bäst sätter på ett läppstift på läpparna. Till det behöver jag då en läpppenna. Och då har jag ett läppstift i samma färg. Den heter nummer 228 Cinnabar Isadora. Det är ett väldigt bra märke om man är allergisk, och det är ju tyvärr jag. Så att jag gör som så, jag börjar då med läpppennan. Så där. Nu har jag läpppennan runt läpparna. Och sen då så tar jag ju givetvis läppstiftet som jag har i samma färg då. Så ser den ut. Jag behöver servetter också. Jag har då köpt Basic. Det är ICAs märke. Och den kan man använda faktiskt till det jag ska göra nu. Så då tar man pappret och skrynklar ihop det så här. Ja, i alla fall, servetten stoppar man i munnen. Nu tog jag två, för det är det bästa. Jag rekommenderar två servetter i munnen när man tar på läppstift. För som ni ser, det blev jättejämnt och fint. Plus, det kommer inget läppstift på tänderna heller. Tack för mig. Hej då!